I Matteus evangeliet säger Jesus: "Kom till mig alla ni som är tyngda av bördor. Jag ska skänka er vila. Ta på er mitt ok och lära mig som har ett milt och ödmjukt hjärta, så ska ni finna vila för er själ. Mitt ok är skonsamt och min börda är lätt." Vi står i tider av oro. Vi oroar oss för dem vi har omkring oss. Vi oroar oss för familj och för vänner. Vi oroar oss kanske för att förlora vårt jobb. Vi oroar oss kanske för vår egen ensamhet i detta. Vi oroar oss kanske för att själva dö. Att stå ansikte mot ansikte med våra största rädslor, det gör ju något med oss. Så förlorar vi liksom fotfästet i livet. Och tryggheten i den där tanken att det händer andra, långt bort, men inte mig, inte oss. Den tanken har svikit och allt känns opålitligt. Jag vet inte hur det är för dig. Kanske är du stark i din tro. Eller kanske ropar du förtvivlat till den där guden som du är övertygad om ändå inte kommer att lyssna. Nej, tron, den är ju inte självklar för alla människor. Dessutom är det en väg som man kan känna sig ensam på. Visst, vi kan omge oss av andra människor. Någon kanske går bredvid dig på din väg. Någon kanske hjälper dig att peka ut en riktning. Men ta dig framåt. Det kan kännas som att du gör det ensam. Min förtröstan ligger i att Jesus har gått före. Du är aldrig ensam. För Gud, ja, Gud har ju lovat. Gud har lovat att alltid gå vid vår sida. Gud har lovat att aldrig överge. Men ibland är tystnaden kanske öronbedövande. Ibland är tvivlet kanske avgrundsdjupt. Men Gud har lovat. Jesus säger ju: "Jag är med er alla dagar till tidens slut." Och de orden och det löftet, det får vi lita på att det gäller än idag. Thank you.
Låt oss be. Gud, nu kommer vi inför dig och ber för alla som har ett övergripande ansvar i samhället. Vi ber för alla som arbetar inom sjukvården och alla andra som upprätthåller viktiga samhällsfunktioner. Vi ber för alla som drabbats av sjukdom och för alla som känner oro och ängslan. Hjälp oss Gud att klara av att leva i ovissheten. Amen. Och ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er av sin frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.